Här är en riktig hjälte, en BB-mask Deep Repair Treatment. Alltså en hårinpackning, en hårmask. En sån där grej som gör allt. En produkt som vi verkligen jobbade jättelänge med för att få fram. För den får ju inte bli för tung i håret. Den får heller inte ge för lite. Vi måste ha mer proteiner. Vi måste ha någonting som återfuktar. Och jobba fram en sån produkt, det tar väldigt lång tid. Så jag tror faktiskt att det här var en av de produkterna som vi jobbade mest med när vi skulle lansera. Och den innehåller ju någonting som är väldigt vanligt inom hudvård. Alltså hyaluronsyra. Så vi har en väldigt, väldigt hög halt hyaluronsyra. Och hyaluron är alltså fukt. Och fukt till hår, det väger ju ingenting. Det bara gör att håret känns mjukt, det känns smidigt, det blir lättare att tånga, det blir lättare att forma. Och det är till och med så här, om du ska göra någonting på en fredag kväll och du gör den här på fredag eftermiddag, så har du en bounce i håret. Det känns inte som att du har gjort en inpackning, utan tvärtom. Du har gjort liksom en treatment för håret. Jag tror att mycket av det är för att vi har proteinerna i samband med shea butter, alltså ett mjukgörande ingrediens, plus vitamin F. Och vitamin F gör att man får också en bounce i håret, att det blir lite studs och lite lyft i håret på samma gång. Ett perfekt sätt att testa för att se hur fantastiskt den här är, hur snabbt och smidigt den går in i håret, är att ta lite på sin hud och nästan använda den som en body lotion. Så ser man hur den bara riktigt suger åt sig av produkten och man blir jättefin och härlig i huden. Och vem kan då ha den här? Jo, men om du har ett tunt, fint, mjukt hår, inga problem. Tjockt, grovt hår, ja men då kan du ha det, men då kan du till och med addera lite grann av våran hårolja i den här för att berika denna i så fall. Men vi tycker att det är mycket enklare att ha en mask som är riktigt, riktigt bra, som går till väldigt många istället. Sen kan du ha den i håret i 1 minut om du vill göra en lättare inpackning. Du kan ha den i håret upp till en kvart om du vill att den ska gå ner mycket djupare och verkligen gå in i håret. Och vi rekommenderar att man gör den ungefär var 5:e tvätt. Så tvättar du håret typ ungefär varje dag, så gör du den på söndagar. Du kan göra den 2 gånger i veckan, men håret blir inte bättre för att du gör den varje dag, för att den berikar så mycket. Så försök hålla det ungefär till var 5:e tvätt och låt den då sitta i kanske 4-5 minuter.